Välkommen till denna tidiga pressekonferensen, små journalist Bjocka. Som dere har skönt, så har jag Martin Skanke, rallylegende, bartekosman och generellt känd för det norska folk. Netto, tacka ja till att bli Høyres nya leder, Pjokk. Föran digre Erna och homo Per Kristina Foss. Har dere några spørsmål till politikerikonet? Och då snackar jag om det. Skanke, är det verkligen sant att du har blivit bett om att overta ledervervet i Høyre? Nu provocerar du bara för att provocera, hva? Det är detsamma som att sticka en pinne i din öje på en strand av Vågeval och spör om man kan göra kort tricks. Om jag har blivit spurt så har jag i alla fall tackat ja till ledervervet, som du kallade det, din ordfestiskis. Men vad med din tycklig till Frogn FRP? Sa jag att det skulle sluta i FRP-partiet? Sa jag verkligen det? Nu må vi ta oss och trycka på stoppknappen och trycka på rev. Och så ska vi höra allt om igen, för det fick du sannolike med det. Hä? Du hör stämma upp i det lilla hodet ditt, upp i reporternäpa ditt. Hör du stämma, ka? Nej, men det är ju logiskt att hvis du säger att du ska Du, din journalist måker penis. Är det logiskt? Ka är logiskt? Ska jag fortälla dig vad som är logiskt? Det som är logiskt, det är att du går hem till dig själv efter denna pressekonferensen och gräver ut o aperunke som har satt sig fast i öronen dina för att höra vad Martin Förbanna Skanke har att säga. Men det intresserar dig tydligtvis långt upp mellan de raggade skitballongerna dina. Hä? Jag sa inte att jag skulle sluta i FRP. Det går an att ha många värv. Alltså, är det lite märkligt att vara höjreleder och folkvalg för FRP? Du, nu avbröt du mig mitt i en anekdote, din ostepoppkuk. Vill du dansa tango med mig och få en partekos du? Nu, ka, kom lite grann närmare du, ka, så ska du få kos. Jag ska ge dig en partekos på pungen din, så den blir mörkare och röar en rumpa till Julius, som alla vill se, ka! Var det en anekdote? Får jag bara beklaga oss det? Nu var du smart, nu var du väldigt smart, ka! Visst du blir smartare nu och öppnar råttekäften din en gång till, så ska jag ge dig en rapp över snackehållet. Med en nypult guttehore från Bangladesh som inte har spist annan en pölse på ett halvt år. Och då snackar jag inte om vinerpölse. Jag snackar om feite, tjukke, tyske, medister, sossisa. Du, tror du att slike kommentarer kan skada Høyre som parti hvis du blir ny leder? Det kommer så mycket drit ut av snackehållet ditt. Att jag lurer på om du hade rävsmör på brödskiva till frukost, ka? Ett råd till docker journalistsyttrekoppa. Hvis lime kommer på ballene deres, og dere fester ballene til en hoggestab, så vil det før eller senere komme en psyko og insistere på hogge ved med en sylskarp øks. Takk for i dag, og gratulerer med forbannet dagen. Dette er Petremorne. 3.